IOM är bra på att få ut studenterna i arbete beroende på att man har en väldigt tät, nära kontakt med näringslivet och man har dessutom ett väldigt starkt varumärke. IOM ger dig språngbrädan direkt ut i arbetslivet. IOM har förändrat mitt liv till den grad att jag efter 2 års utbildning har ett välbetalt, kvalificerat jobb i en bransch som verkligen behöver min kunskap.